står här på Bergsåker stallbacke med Leif Porter Åkerstedt, en levande legend här på Bergsåker. Han har precis varit ute med Ville Blanche här i träningsjobb. Ja, jag har kört lite lätt bara här på bana. Känn på bana lite, men det är lite hårt nu. Du ska starta på nästa tisdag? Ja, jag tänkte att jag ska starta då. Det här med Bergsåker stallbacke då, du har varit här i ganska många år har jag förstått. Ja, jag har varit här sedan jag var 8 år. Så fick jag köra häst när jag var 10. Men då fick man dröga dem. Så det var lite annorlunda då på den tiden. Det var samtidigt som du gick på högstadiet då eller? Ja, jag gick i skola på Skönsberg då. Men sen var jag här och bodde faktiskt här under veckorna för att jag gick i skola på Agaskolan. Och sen cyklade jag till skolan och hit och så körde jag på eftermiddagen. Men då var jag hos Roland Andersson som det ligger bort med kliniken, det huset där Henna Svensson bor nu. Där var jag till jag var 18 år. Ja, så då köpte han mycket hästar och, som var besvärliga och så fick jag hålla på och köra dem. Och de flesta kom ut och vann lopp i alla fall på den tiden. Du har bland annat haft en häst som har tagit 9 raka segrar på Solvalla. Kan du berätta lite? Ja, Lena Kellstrup. Men då körde Gunnar Nordin. Jag fick inte köra där va. Så Gunnar Nordin hade en träning. Och då var det ju travrondan, de skrev ju att det var en av Sveriges bästa hästar då. Jag har hållit på i väldigt många år, det är 65 år det blir någonting sådär med trav. Är det lika kul fortfarande? Ja, jag är ju liksom, det är ju ute fingertopparna, det är ju mitt liv va. Det har ju varit så, det är svårt att sluta. Förra året tänkte jag, ja det får väl vara nog när då, men när jag står och ser dem köra upp, ja då tycker jag, ja, kan vi köra för jag är ju så jävla alert och pigg så.